Nu ska vi se här, alltså nu står klockan good exakt 2:14. I don't see anything. Yeah, X. Where are X? Nej, jo, no, no, yes. Sätt den uppe. Sätt den uppe. På andra ställena. Kommer de? Sätt den, ser mig var. Okej, okay. Där har vi Blaziken, Mega Blaziken som kommer upp där uppe. Varför är det inte något i de här? Nej. Okej. Okay. Men vi får väl bara gå in. Oh, det här har inte jag fångat. Oh. Så många av. Tog du tomorrow? Vi går in, fångar den. Kom Swamper, okej. Vi har nog alla här lite huller om buller här. Men alltså, välkomna till ett nytt avsnitt här alltså. Riktigt, riktigt nice. Kul att ni är här och ser på det här fina. Hoppas det har gått bra på eran mega raid dag. Ni får inte gärna gå in och lämna den här liken. Så få lite shiny tur. Gå in och prenumerera på klockan, den har ni där. För ni på Instagram, det heter jag Johans Pokémon Go. Och nu ska vi se här. Vi går väl in nu på, nu har vi här. Helt fullt, det är så mycket som händer. Så vi går väl in på Sceptile nu och, yes, och kollar läget nu. Let's go. Välkomna till ett nytt avsnitt. Ja! Yes! Två stycken där inne. Ja, det är Ice Type här. Det är en dubbel svår mot Ice. Christian ska mega evolva. Johan kan väl också mega evolva. Vi kör. Mega! Jag har vanlig och Christian har shiny. Ja, men det ska jag döpa lite. Yes. Vi fick den. Ja, det stämmer. Mycket, mycket bra. Mega Sceptile. Och det är som sagt, det är inte Mega Sceptile nu som blir shiny, det blir som sagt Sceptile här, som ni ser. Åh, vi får shiny nu. Det är en i 10. Det är en av 10 här, så om man raider ungefär, om man raider 10 Mega Raids så ska man vara garanterad en. 4 Silver Pineapp, okej, Christian är riktigt taggad. Jag måste bara se Mega Energy Go to Summary. 200 Mega, så vi kan nå Mega den här på direkten, okej. 3, 2, 1, go! Shiny! Nej, ingen av oss. 15, ingen som fick. Ingen som fick syns det sin. 15:56. Är det bra eller inte bra? Jag har inte huvudet just nu, men det är mycket roligare ändå, för då har man ingen aning. Vad fick Christian då? 15:41. Okej, okay, då har jag ganska mycket bättre. Jag fick mig på första. 11 vanliga token XL. Ja, Christian, vad var det i Silver Tempest? Christians kort han verkligen velat ha länge alltså. Så nu har han fixat den. 14:13:14. Ja, det är ändå OK. Och det kostar 200 mega energy. Och så det är liksom vi... Look at this, Frenzy Plant, baby. Och som sagt, den exklusiva attacken vi får typ så här, community-attacken Frenzy Plant. Så det är riktigt, riktigt fint. Och här nere nu har vi en till Sceptile. Och vi har Swampert. Let's do Swampert first. Ja, det löser vi. Det är lugnt. Vi har blivit inbjudna också. Tack. Och så har vi Blaziken här uppe. Så då ska vi lätt göra det så vi kör alla liksom. Och så kanske vi drar igång Mega Evolver en antar jag liksom nu på det här avsnittet. Riktigt, riktigt fint. Helt ny Mega Christian fixar Mega Sceptile här. Shiny Mega. That's sick! Sick color! Vilken pose också, den har riktigt nice pose. Det var så sick color. Den blir i 2343, grattis! New bridge for Swampert. Nästa här, så Mega Swampert. Den är riktigt fin. Gratis raid pass, man får 5 gratis raid pass på den här dagen. Det är helt perfekt. Och varför inte kanske gå in med Sceptile? Christian har ju Mega Sceptile, jag kanske går in och ser till att gå in med lite Sceptiles här nu med, jag med. Ja, Julius får vanliga megacept här alltså. Lika fin men annan färg då som sagt. Tangrowth avgör det här alltså. Och ja, oddsen är inte på så att vi ska få någon shiny just nu, eftersom jag kommer nog inte kanske köra 10 stycken raid. I alla fall inte på film. Men... och med den här liken som är shiny tur så kan vi få bättre odds, eller hur? Kom här. För Silver Pineapp. Vi måste tro på shiny, så kommer shiny. Vi är 4 styckna. Är vi beredda? 4, 3, 2, 1, go! Yes! Shiny! Shiny släppar! Christian får den. Underbart, underbart. Oh, 680, eller 1681. Jag vet inte om det är bra. What is better? Are they shiny? Ah! Ja, shiny är väldigt bra. Hur, vilket CP fick du då? Vänta, ja, vi ska se. Tiny Sceptile. Oh, jag får min på första. Med Hydro Cannon. Okej, med Hydro Cannon. Vi tar en titt på min nu bara för det. Nej, okej, vi tar det. Vi tar Chris. Oh, ja, okej.
Min är ungefär 19, var det 19 cp bättre ungefärligt? Det tar en tid nu. 15, 15, 10. Ja, det är nice. Skulle vilja ännu bättre såklart som vanligt. Och den exklusiva attacken Hydro Cannon som är ja, men den bästa vattenattacken. Och stort grattis till Christian. Vänta på förvåls. Join in! Ja! Där är Strik! Benjamin och Christian! Alltså, nu är det bara Johan och Julius här. Och Christian har ju nu fått... Alltså... Trumpert! Septile! Och sen har vi ju en Blaziken som vi ska köra. Så det hade varit helt otroligt om Christian kan få en av alla. Ja, den Strik, baby! Nej, men... Det börjar bli kallt, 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 kallt här. Det är kallt också, jag vet. Ah, Septile. Okej, okay, vi lägger en excellent. Från om ska vi vänta på en attack? Yes, det gör vi. Men får vi ens ett... Vi får inte till den här... givet är sådär för Christian, men vad gör det? Hans mål är att kunna få en av varje shiny och det går riktigt, riktigt bra. 15-34. 12-11-14. Benjamin, ja men det är bättre än Christians, grattis! Cardana mot Cardana. Riktigt fint, Ultra Beast. Let's see. Ja. Du, jag får med min premium, du får in med Beast Ball. Jag får Beast Ball, riktigt fint. Lucky! Nej! 1487, okej, det funkar för Great League den här, nice. Jättedåligt IV. Disgusting. Oj, disgusting. Men tack ändå! Vi hoppar ur, yes! Och vi ska... Ja, vi collectar boxen faktiskt! Vadå? Jag kör den där Cosmic Companion. Ja, Christian håller på med alla specialuppdrag här. Vi får en Delibird! Icke shiny. Oh, excellent! A Cosmic Companion här! Har vi alltså inte kommit jättelångt på. Så vi tar det här och claimar. Se vilka Pokémon vi får, en Staryu. Nummer två blir en Baltar. Sådär då har vi alltså evolva en Psychic-type. Och det kommer bli en, alltså förut stod det något annat namn här. Vi ska evolva en legendarisk Pokémon ska vi faktiskt evolva. Yay. Men det ska vi vänta med lite. För nu har vi, vi har Double Mega Blaziken här. Och sen har vi så här, jag har ju självklart med mig priser. Och kommer få Shiny 100% så får man priser. Och det är, Christian har fått två Shiny, Benjamin har fått en Shiny. Det här kommer bli riktigt nice. Och där är vi nu inne på... Blaziken, mega Blaziken. Let's go här nu. Vi måste ju klart när vi möter Blaziken evolva en water type. Och varför inte då mega Swampert? Det är Pokédexen. Så fina. Grattis Johan och Julius. Så ja. Det gick väldigt snabbt. En mega Swampert gjorde ju ett väldigt bra jobb, det må jag säga. Torracan är helt ok. 10 000 XP, det är väldigt ok. Är vi beredda nu då, eller? Är vi beredda? 5, 4, 3, 2, 1, 0. 13 boxen volts. Nej! Julius får shiny nu. Det är... vi har fått alla shinies nu på det här avsnittet. Inte jag då. Men det är riktigt grattis till oss, så bra jobbat. Det är bra på fyra personer att kunna få fyra personer, fyra raids och få alla shinies. Och få en träff på den här, det verkar ju vara det svåraste för mig. Nu ska vi se här. Det var ju... 10-10-10. Nice. Excellent, vad har du? Inte bra ivet, 10-10-10. What? Va? Det är jättebra ju! På så sätt, det är den sällsyntaste att få. Det är den sämsta man kan få. Så det är, och den är shiny också. Han fick den sämsta shiny man kan få. Det är lika rör som 100% i. Och Johan fick sin under tiden. 1998 14 13 12. Och just det var den här Pokémon jag skulle evolva. Ja, alla fina julgranar. Men här har vi ju Cosmog. Det är den jag ska evolva. Det är säkert typ. Vilken? Och det var den man, alltså det var den man skulle evolva förut, men nu kan man evolva. Nu kan man evolva vilken man vill, så det är nice. Alla, kolla här. Ja, jag menar Christian håller på och skryter med sin fina Lunala. Och nu får Johan sin fina Cosmian. Inte Lunala, men Cosmian. Cosmian, exakt.
Fint, fint, fint! Ny pocketexten, den är så himla, himla liten. Okej, okay, här är frågan. Nice, nice, ska nice, du göra nice. Sun eller moon? Ja, nästan. Det är frågan nu vilken man ska evolva. Men nu hoppar vi ur. Och så går vi vidare in här nu. Där. Collectar lite Stardust. Och vi får, ja men 25 med Cosmo Candy. Så det är riktigt bra ju. Yes, tjena, tjena, tjena. Yes, yes, yes. Måste komma vidare på alla de här uppdragen. Jaha, okej. Okay. Ja, ah, då har vi lite, vi har fyra körst här, så vi har power up och vi har gått 5 kilometer. 3, 2, 1, go! Nej, nej, nej! Nej, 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 ingen fick den nu. 1999. Oh, det betyder att jag har fått jättedålig. Det var ju jätte... tråkigt. Jag når ju inte, kan någon nå åt mig? Ja! Ah. Min form på första bollen, det är helt, jag vet inte vad jag ska lägga ner här i snö, i snöhögen lägger jag ner telefonen. Så. Great, kolla här, ja tack, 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 heja, heja, heja. Låg ner den på marken när du körde sex på green? Yes! Ja, ibland så. Yay! Där har vi dig, underbart, 19.47, kan vi nå, ska vi sträcka oss? 15.12.12 till Christian, Johan fick 10.10. Dags att dela ut priser. Jag tror vi missar de här precis. Men det var två som var med också som också fick priser av mig. Och nu har vi Christian som har fått 2 priser. Vi har Julius som har gömt sitt pris. Man får inte se det. Och Benjamin som har sitt pris där. Så nu ska alla de öppna. Hoppas de får fina grejer. Let's go. Oh, okej, okay. Lite trainers. Nice. Mer trainers. Här var training korten verkligen. Oh, that's good. That's good. Ja, Christian är Christian är. Let's go, Benjamin. Let's go, Julius. Spin the wheel. You want. Okej, han valde att behålla. Han vågar inte utmana Christian för att få det stora priset. Okej, okay, det är något speciellt med det här paketet, vi får se. Kan du visa vad det är som är? Kör nu. Ja, vart? Visa. Julius paket! Nej! Oh! Och nu allihopa avslutar vi dagens avsnitt, dagens mega raid dag kan man väl helt enkelt säga. Och helt enkelt hoppas jag att man kan få en sån här liten like på det här avsnittet, det betyder jättemycket. Skriv hur många shinies ni fick. Alla här fick ju shinies. Förutom jag, Christian fick 2 stycken, Johan fick 0 stycken. Gå in och prenumerera, tryck på klockan, den har ni där. Följ på Instagram, det är Johans Pokémon Go. Tack till ni som kollar hela vägen som vanligt, ni är verkligen bäst. Och hej då! Alltså nu är det dags att kolla här, för faktiskt, alltså min största öppning.